by. Do you know I'm looking? Du ska få öppna din present. Tack. Du är söt. Är det vatten på här? Ja, jag har målat dem själv. Ja, fina. Tack. Oj. Oj, oj. Oj, oj. Du får tappa. Ja. Kolla. Mm. Skitigt. Kan du ta hand om ditt lilla könshår i ansiktet? Mitt lilla könshår i ansiktet, ja. Är du glad? Ja, jag är skitglad. Är du glad för det? Ja, jag fick en sån här. Bra, ja, vill du berätta varför jag inte insåg det? För att jag öppnade den för 2 veckor sedan. Vi ska gå en liten promenad. Ganska fint väder då. Solen skiner. Det har kommit lite snö i natt. Men inte så mycket. Så fort jag ser någon som lägger upp på Instagram att de typ så här har picknick eller vad fan som helst utomhus, så undrar jag hur fan man ens klarar av att vara ute så länge. För det är alltså sjukt kallt. När jag går ut så typ förlamas hela mitt ansikte. And I can't help but feel it. Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Nu ska vi ha lite hemmaspa, fixa lite naglar, lite hudvård, chilla lite. Jag har en sån här exfolierande fotmask som jag tänkte jag ska ha på mig. Fötterna blir jättelena och jätte nice efteråt. Och det var, det kan vara mer än ett halvår sedan vi använde. Jag tror det. Ja, det är i somras, så ja, det. Ja. Så det är nog typ ett halvår sedan. Ja, så jag tänker att det är dags igen för en sån här. Vi ska faktiskt ta och göra mat nu. Tanken är att vi ska göra svamprisotto. Myser ni? Ska vi visa dig några naglar? Mm. Nej, det vill jag inte göra. De ser äckliga ut. Så här är en del av grejerna man behöver. Vi kör frisk champignon, parmesan, riset, vin. Svampbuljong har vi där. Massa lök. Och lite mer parmesan. Massera in den i handen och sen på ansiktet. Vad fuck är det här? Det var jävla honung. Det är inte honung. Mer. Men vad bro, mer? Vad är det jag ska göra? Bro, mer? Jo, jag har fel ansiktet. Ja, men du får göra så. Rengöra. Vadå rengöra? Det är väl för fan till vatten. Inga tvål, det var olja, det fettade ju bara ner mitt ansikte. Nej! Jo! Skölj av ditt fucking ansikte, man. Vad fan var meningen med hår det där då? Du rengör ansiktet med den. Ja, jo visst. Fettar ner den, sen tar jag bort den. Vad jävla var det? Jag har fettat ju bort oljan. Vad gör den här då? Rengör. Men vad var meningen med det med den andra då? Alltså det är liksom bara... Är det rengör? Rengör vad? Men här så använd dina... Det är jättemycket. Ja. Och så här mycket. Det, alltså det rinner ner i skägget.
Ja, men du får rengöra skägget. Det luktar fucking, alltså spya. Du får rengöra skägget också. Nej, varför det? Jo. Jag har redan använt, alltså jag har redan rengjort det. Ja, men du får göra det igen. Varför det? Jo. Men inte med sånt här. Alltså det luktar bebisspya. Men det är inte parfymerat. Det är utan parfym. Gud, det luktar äckligt för det. Ja, det luktar riktigt äckligt. Jag hoppas inte alltså att du har sagt till dig jävla titta och använder det här. Detta är min favoritrengöring. Den är bäst. Alltså det luktar alltså spya. Det luktar ansiktsmask. Svia? Nej. Bra. Jag gillar på svia. Fy fan, det känns som det som man hade på när man hade eksem och lite. Nej. Det svider visst det. Det vet jag inte. Femma! Clea, kunde du bara gjort det här bara? Nej. Är det här mysigt? Är det här mysigt? Jag har återpuffat. Ska jag ha en energi? Ja, jag tar lite då. Duscha imorgon. Ska vi testa den nya balsamt? Hon har fått. Sen blir det mycket bra. Så. Ta av den kameran och kameran igen. Nej, för fan, du pillade mig i ögat! Det var kul! Åh. Sen blir du klar! Tack! Men vad gör vi? Har skolat. Du behöver inte skola mer. Skål. Man skolar en gång. Skål. Nej, man skolar en gång. Skål. Vi har skolat. Skål. En gång skolar man. Skål. Jag har haft en dålig vecka. Alltså bara liksom att så här jättestressad av en massa saker. Och sen förra vloggen jag gjorde här. Känner jag inte riktigt blev så bra. Eller alltså. Ja. Och sen nu denna vloggen. Känner jag att det blev inte så bra heller. Nej, men jag har bara varit skittrött på helgen. Och inte orkat göra någonting. Bara liksom velat ta det lugnt. Och sen nu efter denna vecka. Nu så har det varit mycket på jobbet. Och ganska stressigt. Jag känner bara att jag behövde ta det lugnt den här helgen. Egentligen hade vi andra planer som vi skulle göra nu den här helgen och fira liksom alla hjärtans dag mer. Men vi båda två är jättetrötta och pallar ingenting. Så vi tog en chill dag istället. Och sen har jag även haft typ så här livskris för att jag har insett att jag hatar denna lägenheten så himla mycket. Det var liksom så här bra när vi flyttar hit. Men ju längre tiden går ju mer inser man hur dum planlösningen är. Hur dåligt med förvaring det är. Hur trångt det är. Hur litet det är. Hur mycket det suger att inte ha ett förråd. Alltså sådana här praktiska grejer. Så jag var så trött på skiten. Så jag bara. Jag köper en fucking lägenhet. Jag skulle vilja ha ett till rum och att rummen typ är lite mer utspridda så att Sebbes kontor liksom hade varit en ganska bra bit ifrån sovrummet så att han liksom hade kunnat sitta uppe och spela när han vill och jag hade kunnat sova. Det funkar liksom inte i dagsläget. Jag hade velat ha ett eget kontor där jag kan få sitta själv och njuta av egen tid för alltså även fast vi tycker om varandra och vill bo tillsammans så är det lite påfrestande att vara på varandra hela tiden. Men alltså typ så här som man får lite personal space liksom. Sällskapsytor. Ett vardagsrum där man liksom får plats med en normal stor soffa som vi har nu och ett normal stort matbord så att man faktiskt kan bjuda över folk så att man får plats och man inte behöver sitta i kylskåpet liksom.
tycker det är väldigt störigt. Och sen är det också så, alltså jag har rensat och rensat och rensat. Vi har rensat innan vi flyttade hit där. Vi har rensat typ 4 gånger sen vi flyttade hit. Alltså jag har slängt typ allt jag äger. Och ändå får vi inte plats med våra saker. Och det är bara så jobbigt att hålla lägenheten ren. Och icke stökig. När man liksom inte har plats till sakerna. För det blir ju bara att man flyttar runt på skiten. Och jag mår jättedåligt när det är stökigt runt omkring mig. Men jag pallar inte ta hand om det. För att jag vet att det kommer inte bli inte stökigt. Så det blir bara sån här ond spiral. Men det känns liksom inte som ett hem. Om något år kanske. Vi kan flytta härifrån. Förhoppningsvis. Men jag ska fortsätta försöka göra det lite finare här hemma. Och försöka lösa lite mer förvaringsmöjligheter. Det känns bara så tråkigt att man ska behöva lägga ut så mycket pengar på en hyreslägenhet. För att de inte har tänkt på att man typ har saker i ett hem. Men jag ska se om jag kan fixa någonting. Jag ska fixa det med skafferiet. Förhoppningsvis så blir det mycket mer plats då. Vi måste handla mat. Vi måste lägga en beställning idag. Nu har jag gjort ett dokument där vi enkelt kan skriva vad vi kan äta varje dag till frukost, lunch, middag och mellanmål. Sen har vi en förslag på frukost, förslag på mellanmål. Så ska jag bara fylla i så här vad vi ska äta varje dag. Och så är det en kolumn för mig och en kolumn för Sebastian. Och så bara skriva vilken vecka det är. Så skriver vi ut några papper till. Så får den hänga på kylskåpet. They will chase him down. They've got 2 players behind him. Olaf, this is false confidence. Smoke begins to fade. Electronic loses his head, but this is delaying the inevitable unless Olaf... Nu ska jag faktiskt ta och lägga mig. Jag hoppas ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på kanalen. Hej då!